Så, då kan vi sätta igång med flykten från Danmark. Och tanken är ju då att vi ska lyfta från denna ärade flygplats i Danmark. Och så ska vi hitta Öresundsbron, flyga längst med Öresundsbron och undersöka Malmö. Jag vet inte riktigt var det var vi slog i banan där, men jag har en känsla av att om det där är kvaliteten på Kastrups landningsbanor, så misstänker jag att det kan leda till hemskheter för andra plan som försöker att landa där. Tydligen så verkar planet ha lite emot att vi försöker stiga så pass fort. Så vi ska helt enkelt ta en brasksväng vänster, flyga lågt, och där har vi Öresundsbron! Vad trevligt att Öresundsbron äntligen finns i Microsoft Flight Simulator. För er som hängde med mig när jag testade spelet, när det kom ut, så kanske ni kommer ihåg att bristen på Öresundsbron var en av de saker jag var mest besviken över. Jag kan ändå förlåta någonstans att vissa detaljer saknas, men när det är liksom en av de största broarna i hela Norden, om inte liksom hela Europa, då börjar jag undra om hur de tänker. Men som sagt, Öresundsbron verkar finnas med, så vi är väl på väg åt det hållet. Jag skulle säga att Öresundsbrons detaljer, från det jag kan komma ihåg, faktiskt ser helt okej ut. Så vi har både bron och övergången till tunnel. Och det ser till och med ut som de kan ha fått tågspåren med där nere. Så då ska vi bara snacka med tornet och bekräfta att vi är på gång. Jag får väl säga att Öresundsbron ser väl okej ut. Vi får vara lite försiktiga här över vattnet så att vi inte drabbas för mycket av olika korsvindar. Det verkar dock som det flyger omkring en massa bilar här. Uppenbarligen så finns spår av den gamla bron kvar, så det finns lite bilar kvar här i den luften. Alternativt bilar som verkar vilja köra av Öresundsbron, och jag är rätt säker på att det inte är särskilt många som faktiskt kör av Öresundsbron i verkligheten. Jag kan bara gissa. Så här har vi då Öresundsbrons fundament på svensk sida, och vi kan sakta in lite allt eftersom vi svänger in mot Malmö. Vi har Falsterbonäset åt det hållet, men dit ska vi inte idag, utan vi ska satsa på att sakta ner lite så att vi inte får en overspeed-varning, för det misstänker jag definitivt ligger i min framtid annars. Så där borta har vi Turning Torso. Ytterligare någonting som inte fanns med förra gången. Jag kan faktiskt inte riktigt bedöma huruvida Malmö ser korrekt ut eller inte, utan det får jag helt enkelt överlåta till de som tittar på det här. Men i alla händelser så kan vi ju alltid ta en närmare titt på Turning Torso i alla fall.
Malmö hamn och in över staden. Återigen så känns det som att det kan finnas lite väl mycket tvetoniga kyrkor här. Den där kyrkan känns definitivt handmålad dock, men det kan vara jag som önsketänker på den punkten. Jag vet inte hur många point of interest det faktiskt finns i Malmö. Men dessvärre så verkar Malmö inte ha så mycket uppdateringar om man bortser från det faktum att vägarna här ser inte ut att vara lika gröna av någon konstig anledning. I Stockholm så var vägarna gröna nästan helt och hållet. Men här så verkar gräs inte vara det man kör på. Så jag får väl ändå ge Malmö och ett okej betyg. Även om det inte är ett alltså jag har bara varit i Malmö 2 gånger. Jag kan inte stan. Så enkelt är det bara. Malmö central och tågstationen ser ju i alla fall okej ut. Jag menar, de har i alla fall fått ned spåren, vilket de inte hade fått i Stockholm. Stockholm saknade ju helt spårbunden trafik, men här i Malmö så verkar det i alla fall som att spåren är den del i trafiken de ska vara. Så okej, så det är en Emirates som är på väg in mot Kastrup. Vi kan se till att hålla oss ur vägen helt enkelt. Så stiger vi helt enkelt bara lite. Och när vi väl har gjort det så kan vi börja tänka på att röra oss mot Göteborg.